Fabriken ligger några mil utanför stan, vilket jag ser som en stor fördel. Och det skapar en bra gemenskap här ute. Man bryr sig om varandra. För 8-9 år sedan så började jag som sommarjobbare här. Sen efter 3 år blev jag samordnare och efter ytterligare 1 år så blev jag produktionsledare. Och det är jätteroligt att sådana möjligheter finns. Ja, men det är ju den här gemenskapen för det första och sen att jag har kunnat fått utvecklas så mycket som jag har gjort och hittat det jag tycker är kul. Jag tycker om att jobba med människor och planera, så det tycker jag är kul att hålla på och ja, men pussla lite fram och tillbaka. Jag vill gärna ligga steget före. Varumärken vi har är väldigt gamla. Det är vårt jobb att bibehålla så att de fortsätter ha den kvaliteten som de alltid har haft. Sen finns det många här som har jobbat här väldigt länge. Hantverksskickligheten på de personerna, den ska man inte förringa. Jag blir stolt över att se att andra köper det man själv har liksom stått och gjort och vet om att det här har jag packat, det här har jag sett till att det kommer till kunden så att de kan köpa det. Och, nej men det är roligt, jag blir stolt och glad. Framtidsutsikterna här ute i Sköllersta ser väldigt, väldigt bra ut. De bygger en ny logistikcentral. Det kommer nya linjer där de ska göra nya produkter. Så det är väldigt roligt att de satsar och väldigt tryggt också för de som jobbar här. Det bästa med att jobba här är gemenskapen. Liksom, jag trivs jättebra. Jag mår bra av att gå till jobbet.